just a small town, town girl, living in a lonely world. She took a midnight train going anywhere, just a city boy, born and raised in South Detroit. And for a smile that can share the night, it goes on and on and on and on. Streetlight people, living just to find emotion, hiding somewhere in the night. Don't stop. Jag blev otroligt glad när jag hörde Evolution. De tog mig med storm. Jag blev positivt överraskad efter att ha suttit och varit nedtryckt ett tag och undrat vad det är vi håller på med egentligen. Oh, don't stop. Wow. Ja. Den här uppgiften är ju att man ska jobba i lag. Och jag tycker det är mycket visade på att Geir gick fram till Kima och tog hand om honom lite grann när du var lite ute och cyklade en sekund. Det tyckte jag var stort gjort. Jättebra. Ni var bäst idag.